här i Åstorp börjar själva vallfärden mot Helsingborgsfestivalen och det ryktas om att uppladdningen äger rum ombord på tåget. Så att vi kliver ombord och följer med. Oh my god. Du låter pepp. Jag har djuret med mig. Djuret? Vad ska ni göra ikväll? Ja, det får vi se. Ni har ingen plan? Nej, tror jag inte. Vi får se vad vi hittar på. Vi ska till den stora hålan. Ja, vi ska till förorten till Klippan, du vet. Helsingborg. Ja, det är fest. Måste man åka dit då? Ja, det tycker jag. Man kan ju inte bara dissa alla som har kul och festar och är fulla. Ni verkar ganska lugna. Lugnet före stormen, ja. Och sen bara drar det på och inget kan stoppa oss. Hela familjen då, eller? Ja, halva den i alla fall. Resten är där redan. Hur laddar ni upp då? Ja, hur laddar vi upp? Barn. Äta langos. Fy fan. Jag ska hoppa i havet direkt. Och väl framme i Helsingborg så är festivalen i full gång. Och de första besökarna vi springer på har rest ända från Värnamo. Vi gillar Helsingborg och vi har vår bästa väninna här. Så att vi åker ofta hit. Varför är du så snygg i håret då? Nej, men jag var ju tvungen att hänga på tjejerna. De tvingade ju mig så jag fick ta 2 öl och sen köpte jag en peruk. Vad ska ni göra ikväll då? Jerry Williams! Nej, och Top Cats! Top Cats! Det ska jag säga, Top Cats, det är det bästa.